Måste vi prata på engelska också? Nej, jag är så kort. Vem är du? Var kommer du ifrån? Dennis ifrån Örebro. Okej, är det första gången du är här på batalj eller? Andra gången, jag var med förra året också. Okej, vad har du för... Vad tror du om dagen? Oj, jag vet inte, jag hoppas det blir kul. Det tror jag. Batalj paintball, det är prisvärt. Jag kommer från Karlskoga och heter Tobias. Det kommer bli varmt, mycket skjuta och kul. Målet är att döda så många som möjligt. Och att gå härifrån med pokalen, det är jag som vinner idag. Hade jag tänkt mig. Finns det en pokal att vinna? Nej, jag vet inte. det kan finnas en. Uh-huh. Och finns den så är den fan min. Uh-huh. Taget eller min. Vad innebär det? 255. Yeah! Man viker upp den varann. Ja, tack. Jag heter Zacharias, kommer från Göteborg, är lagledare för grupp Sverige, lag Sverige. Femte gången tror jag det är vi har att spela. Här i Kilsbergen? Ja. Okay. Och ni är runt i hela Sverige och tävlar, eller? Längst norrut är Örebro, längst söderut är Skåne. Mm. Och sen österut så är det händigt så mycket, så det är mest däremellan. Okej. Okay. Vad har du för... förväntningar på dagen? Det kommer bli jättebra, väldigt varmt. Men jättebra, det är 10 grader varmare än förra gången. Men det kommer bli väldigt bra. Mm. Vi kommer att vinna. Storslaget. Helt övertygad. Mm. Vad har ni för tankar om dagen? Ja, det ska bli roligt. Ja, det blir intressant. Upplevelse. Men ni har kört paintball förut så ni vet hur ont det gör och sådär med att beträffa vid skrevet då. Fredrik och mig är ju första gången då. Vi har aldrig provat på det här förut. Okej. Okay. Oskulder då. Det är ju inte så. Men nu är det Sander. Måste då. Vet du vem vi skjuter först? Tjena, jag heter Elias. Jag kommer från Örebro. Jag heter Linda. Jag heter Linda och jag kommer från Fjugesta. Det är första gången vi är här. Ja. Så det kommer bli riktigt kul. Så. Ja, det är väl det. Alltså, vi vet inte riktigt vad vi förväntar oss. Bara nej, det ska bli jävligt kul. Förväntat oss så mycket. Nej. Ser det. Hur kommer det sig att ni fick reda på det? Det var en kompis som har kört förut. Mm. Sa att han tyckte att vi skulle komma ner för det var jävligt kul. Så. Under tiden, jag heter Erik Harnsko, det är min brorsa Gunnar där. Det finns med ansvarig för det här, så att får något helst inte någonting så får ni skylla på oss. Gribing, var är du? Där är du. Ni har säkert träffat, han har varit med 5 år nu. Och varit lagledare 5 gånger, förlåt.
spår. Fem gånger och sen har vi då Zacharias. Han är framme. Ett stridsrop nu då. 1, 2, 3. Värt att resa sig upp. Det är boll som backar. Två gruvar nu. Båda två bilar. Hur många är ni här? Hallå! Jag behöver ladda. Ni som är här, håller denna punkten. Olsson tar med sig gruppen och tar gruvan. Vi måste hålla dem här för de kommer att falla ner åt det hållet. Anders Danielsson, kan du få iväg en rapport, tror du? Få fram en bit och hjälp dem där nu! Danielsson! Kanal 1 är röda lag. Jag vet faktiskt inte. Men jag sköt i alla fall. Henke kanske tar med dem. Det var varmt som fan i alla fall. Vad sjukt varmt var det. Jag tror man var lite för feg första gången. Ja. Men nästa gång då blir det bättre. Vart ni träffade själva? Nej, faktiskt inte. Jag blev träffad. Du vart det? Ja, jag blev träffad. Det var jävligt kul var det.